2.1.4, temperaturen i en ugn, F av T grader Celsius, ändras enligt funktionen, så ser ni där, F av T är lika med T upphöjt till 3, så där är med 60, här där är med 20. Där T är tiden i timmar och mellan 0 och 10. Beräkna och tolka ändringskvoten. Då har vi F av 6 först. F av 6 ska vi räkna. Det tar så mycket plats annars. Så har vi 6 upphöjt till 3. Så tar jag med 6 multiplicerar med 6. Och därmed 20. Så har vi 6 här då. Så har vi 6. Så har vi 36 där. Så har vi 6 och tar med 1. Och därmed 20. Så har vi 36. Multiplicerar med 5. Och därmed 20. Ni kan naturligtvis räkna 36 upphöjt till 3. Upphöjt till 3. Är. Nej. 36 upphöjt till. Nej, 6 upphöjt till 3. Förlåt. 6 upphöjt till 3 menade jag. Är 216. Kan naturligtvis räkna den som tar med 36. Och därmed 20. Det går bra också. Men räknade jag på det här sättet. Vad fick vi här då? 216. Så tar jag 36. Och därmed 20. Så får vi 200. Så har vi här 36. Multiplicerar med 5. Är 180 plus 20. Det är också 200. Det är två olika sätt att räkna. F av 1 då. Så har vi 1 upphöjt till 3, så tar jag 6, multiplicerar med 1 och därmed 20. Så får vi, nej, gör jag nu. Så får vi negativ 5, det blir 15. Nu ska vi räkna nu då. F av 6, så tar jag här med F av 1, dividerat med 6, så tar jag här med 1. Så har vi 200, det här är 200. 200, dividerat, subtraherar med 15, dividerat med 5. Så vad får vi? 185, dividerat med 5, får vi 3, så har vi 3 där 35, 37 är det. Vad handlar det om? Ja, 37 grader Celsius per timme.